Tjena magasinman och välkomna till ett nytt avsnitt av Scrap Mechanics. Så förra gången så gjorde vi en maskin i princip som man var tvungen att slå på med hammaren på olika grejer för att ta sig igenom den här lilla hinderbanan här som är hela vägen bort till en liten campingplats där våra föräldrar och grejer står och kampar. Eller en picknick eller vad det nu är. Någonting gör de. Och nu när vi precis har gått tillbaka här så skrek de precis på oss att de ville ha en till picknick. Av någon jävla anledning. Men det visar sig att den här skogen har blivit cursad ännu mer. Ja, den är hemskt. Så nu får man använda, eller ja, cursa mindre kanske man borde säga. Men det har blivit på två curses och det är att man får använda endast hammare och man får också endast använda en färgburk. Så vi får använda färgburk och hammaren för att navigera vårt fordon. Men det visar sig att den också har fått en curse att om den känner av att ett fordon roterar då kommer alla de onda andarna och äter upp det levande. Men det passar ganska bra också för att vi har varit så trötta i fötterna nu för vi orkar inte gå dit. Så vi orkar knappt ens vända oss heller. Så det är lika bra att bygga ett fordon som inte går att vända. Jag har det inte lätt här. Jävla massa begränsningar. Okej. Och det är ännu mer begränsningar för att den där onda anden gillar verkligen inte när det finns mer än en rörlig del. Så vi får bara slå på en och samma sak genom hela åkturen. Så vi får inte ha flera grejer typ som att starta motor och sen svänga. Det får vi inte ha längre. Allting ska vara på samma rörlig del. Så yes, let's get to it. Alltså, det är så rörigt. Jävla skogjävel. Okej, okay. 10 minuter börjar nu. Jag har en idé redan och jag är klar snart. Är du färdig redan? Ja, fan vad gött. God damn. Ja just det, och det är samma regler som inne också. Man får inte röra sig i sin ruta och så vidare. Ja precis, vi har ju fruktansvärt ont i fötterna. Ja, fruktansvärt ont i fötterna. Vi orkar inte ens röra oss sidled. Vi orkar inte ens rotera våra kropp. Så jävlar vad ont vi har. Vi lägger oss i sälja. Fan vad ful den här bilen blir. Alltså Jag ska inte göra samma misstag som förra gången. Nu ska vi bygga en ful bil, men det ska gå fruktansvärt fort att bygga den. Ja, gud. Ja, att förtydliga i alla fall. Bilens nos får i alla fall inte vrida på sig. Nej, om den är i liksom riktning mot skogen så ska den alltid hålla sig i riktning mot. Ja. Jajamensan fattas på. Jag tror jag är färdig första. Tror du det? Mm. Jäklar, nej du, det tror inte jag att jag är. Fan, har jag tappat stinget? Är det det som är problemet här? Jag tror det. Så, nu är jag klar med bildelen. Hur många minuter du kvar? Det var 1,5 minut. Då har vi här. Och man får bara en rörlig del. Så jag kommer bara ta och göra en jävla. Nej, jag ska köra. Jag har för stora däck. Löser du problemet? Ja, det är klart. Wow! Ja, det här hjulet sitter ju. Klar med hjul. Nej, what? De var rätt. Du. Oh! Okej, okay, ja, jag överdrog. det är ingenting att jag försöker få saker att fungera här, förstår du. Och det går. Det går väldigt, väldigt fint. Tack för att du frågar. Ja, varsågod. Jag är en väldigt artig kille. Jag är väldigt artig mullvad. Mullvad?
Det är inte vanligt, det är inte så ofta man ser dem längre. Mitt största problem just nu är att det kommer ta för lång tid att få ordning på det här. Alltså jag har hittat bästa systemet i hela världen. Okej, hur mycket klocka är det kvar? Ja, det är 3 minuter. Ja, jag kommer in ur det som helst. Ah, på första? Ah, ja. Ja, vad fan, ska jag behöva köra det en gång till? Ja, det är klart. Jävla skogen alltså. Ja, det är klart. Ja, påminn mig att vi ska aldrig hit igen alltså. Nej, vill jag så, ha... jag tror jag är klar. Ja, men snälla. Du är klar alltså. Ja. Det är inte jag på långa vägar. 2 minuter kvar. Alltså jag har krånglat till det här igen. Jävlar, du har gjort det. En, två, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va? Har vi gjort samma sak eller har jag gjort, eller vad? Jag har gjort så jävla gott. Jag har bara gjort en liten skirapp, ser du. Men vad fan? Du har ju inga grejer alls på din. Nej. Hur ska du kunna få den och svänga höger vänster då? Jag svänger alla hjul i sätt. Det är det du vill göra. Svänger du alla hjul så svänger du ju alltså, åt sidan då alltså. Det kommer åka diagonalt, kvar. Men det gör ingenting. Jag har tid kvar. Det är inte kört än. Vad fan är det här för jävla grej du har byggt? Det jävla helikoptergrej framme. Alltså. Ja, en minut kvar. En minut. Så, och nu skulle jag vilja kunna slå dig. Jajamän, den funkar. Ja, du. Ja. Ja, jag kommer ju inte... Alltså... Har du 1 minut kvar? Vad är det som har hänt med mig, Marcus? Jag vet inte. Jag vet inte varför du gjorde bara så kors och grejer. Ja, men det... Kors då? Jag har en idé, men det, jag gick för stort igen. Det är det lugnt, jag bara rankar in alla poängen nu. Ja, det här är skitdåligt. Att jag inte kan lägga det på normal nivå direkt. Ja, ah, why? Why? Why, Louis? Åh! Oh! Ah! Okej, okay, så jag har en stav här fram. Mm. Och det färgar den innersta till den där färgen. Och slå till den här. Så kommer den dra igång. Färgar den yttersta. Så då switchar den. Så nu behöver bara ha den yttersta hela tiden. Och switchar det här. Amen. Men jag har gjort fel, den åker rakt istället för att svänga. Yay. Nej. Så du kommer inte komma fram. Jag kan åka åt vänster, jag kan inte åka åt sidan. Nej. Jag missar en kalkylering. Ja. Men då blir det 10 minuter till då alltså. Ja, jo. Fan, tar det alltså. Yes, yes, yes. Min väderkvarns bil kommer få lite revansch. Jag hade så mycket tid på mig också. Jag kan fixa det lite. Ah, ja, okej. Timen börjar nu. Mm. Oh, så jävla. Här kan jag vinna allt det här. Jävla skit. Problemet är att... Eller nej, det var inget. Du kommer hinna göra klart in i den. För nu får ju du ett gratis poäng. Nej, det är inte säkert. Jag kunde inte tänka på att bara gör en jävla liten skitgrej. Alltså. Känner du att det... Alltså den rör sig ju pytte liksom åt sidan när man väl gör det där. Och det tycker inte jag kvalificeras. Så, alltså den rör sig typ 3 grader rotering. Ja. Och det borde inte kvalificera. Så jag borde sätta hjul i mitten så den vrider verkligen helt rätt. Oh, ja du, jag kanske har tagit mig vatten över huvudet i alla fall. Här ska du se. Antagligen därför inte jag kom på någon anledning till hur du skulle göra det. Ja, men alltså, den här bilen kan jag köra med knappar hur lätt som helst. Ja. Men du får inte köra med knappar. Nej, det är det som är problemet. Och nu måste jag tänka lite extra här.
Sådär. Jävlar snyggt. Du är klar eller? Ja. Då kan jag be dig att sätta dig, luta dig bakåt och äta lite popcorn och sånt där, så ska jag bygga klart mitt väder i kvarnsbil. Ja, jag ska bara kolla om den här. Ja, rör sig inte någonting i rotation nu. Fan. Så nu har den åt det hållet. Ja, jag borde nog köra så att hjulen går längre åt de hållen den ska åt. Så den borde gå upp till typ 40 grader någonting. Ah, här åker jag inte fram någonting. 30. Ja, sådär. Nu är jag helt klar. Mm. Grattis. Ja, då är det sit back and relax. Det ser ut som att den redan har snubblat på sina egna ben. Det är bara, det är hjul överallt. Varför ligger det bitar och grejer på? För jag har bråttom. Jag har så jävla bråttom. Varför gör du ingenting då? Du bara står där. Ja, men jag håller på. Sköt ditt fan. Du sa ju att jag skulle kick back and relax och håna dig. Eller vänta, det sista kanske inte var riktigt var med, men... Nej, jag minns inte riktigt att... Men sist jag kollade på den här bilen så såg den inte alls likadan ut. Oh, stopp! Vad fan är det som händer? Det var, jag såg 3 grader rotation där. Kommer det här komma på provet? Alltså? Ja, vänta, då ska du få se. Vet du. Händer det grejer? Nej, jag känner att jag ska gå och hämta lite noblesse nu under tiden. Jag känner mig ganska noble och blessed. Åh, oh, fuck alltså. Det roligaste av allt är om du fick stryk nu. Alltså jag är helt säker på min. Alltså det var det mer säkra i mitt liv. Då är man fan säker. Det är första jag roterar. Det är det enda det inte får. Jag måste kontrollera det. Varför snurrar det här hjul? Ja men det... Vad har hänt här? Nej men det är ett hjul som inte går. Varför går inte du för? Åh, en minut kvar! Okej. Jag är klar. Vad gött. Ja, då får vi gå hit då. Vill du klicka? Ja, just det, den där också. Alltså jävla vilken maskin det är som man ska hålla reda på. Men tur blir det. Det är jag. Men det är du. Ja, det var tidigt slut. Ja, perfekt. Ring larmen. Okej. Så nu behöver vi ha... Varför har jag inte de här två bredvid varandra? Okej. Så nu vill jag ju måla motorn. Och sen slå till den här. Så det går motorn igång. Sen vill jag måla den andra. Jag tar bort den första. Och nu vill jag bara hålla mig på spåret här. Alltså det är lite så här. Jag känner igen det här scenariot. Det är så jävla bra är det. Och du bara, hur avancerad jävla skit som helst. Ja. Frågan är om du lyckas ta det till målet. Det är min största fråga just nu. Det tror jag definitivt. Ja, alltså du ska ju ändå kunna svänga så pass hårt så du träffar stolpen. Mm. Du tror det. Wow, jag kan inte. Kom igen. Okay. Ja du alltså. Åh, det är nog frågan om det. Nej, du kommer missa stolpen. Nej. Jo då. Nej. Jag visste att jag ville dra hjulen med. Fan. Det fick jag. Om jag snubblar ner då. Nej. Du får stå där uppe. Man får ingen picknick. Adios. Vad fan. Vad fortsätter.
Det är motor för fan. Ja, men det är här vi har bullar. Fan, okej då. Rätt ska väl vara rätt, antar jag. Jag borde till och med få extra poäng, för jag har inte ens några rörliga delar i min maskin. Ja, egentligen varför? Jag borde inga röra det heller. Jag tänkte bara att det skulle vara. Det var bara principsak. Då ska vi se. Då tar vi min skönhet här någonstans. Min skönhet? Ja, jo. Här ser du. Det här är fina grejer. Och så ska vi in då. 70 mil av skogen. More like 70 sekunder i timmen i skogen. Eller vad fan det blir, 70 sekunder i timmen kan det inte vara. Jag menar 70 centimeter i sekunden. Nej, inte det heller. Nej, 70 centimeter i timmen. Ja, snarare. Jag har glömt bort vilken som var höger och vänster. Var den? Den jävla skitmaskinen. Ja, men det får nog jobbet gjort här, ska du se. Ja, vad du. Dum, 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 dum. Och långt så jag snigel. Den här är nog till och med ännu slöare än min dyngbagge. Dyngbagge var så jävla slö. Den här ännu långt. Det enda vi ska göra en jävla picknick. Men det är jävligt viktigt att nosen inte får röra sig åt sidled. Mm. Då blir skogen arg. Ja, så här, och vi får inte bara rygga. Fan. Oj, jag måste nog svänga lite höger. Vad skuttar det här? Det är mass problemas. Jag kommer ju greja det här galant. Ja. Alltså jag hade kunnat tweaka min med 10 grader och vunnit. Ja. Fy fan vad ojämnt. Men alltså, om du bara hade tänkt till lite extra, eller om du visste vilka buggar du hade från första början, då hade du klarat det på steget. Ja, fast jag visste ju det. Jag ändrade ju till och med min styrning så att den hade 10 grader mer än vad jag hade för. Ja. Men ändå, jag tänkte inte att det skulle vara så jävla svårt. Och jag tror jag hade klarat det också med den som är just nu. Det var bara det att den åkte upp för en backe precis sista. Jag kunde inte svänga i tid. Ah. Det var ju det största problemet. Ja, precis. Men då, jag kan äta dina bullar också, va? Det är okej. Okay. Alltså, du hade kunnat ha igång alla hjul samtidigt. Varför inte det? Nej, det är inte lika coolt. Måste ju tänka, jag har ju inte så mycket batterikraft med mig. Ja, men du har ändå igång 8 hjul när du ska åka åt vänster. Men när du ska åka rakt fram så har du igång 4. Ja, men lite kan vi vaska, vet du. Ja, men vad så kan man ju fan inte säga. Medium är okej. Lite lagom sådär. Kolla, nu har du igång 8 hjul. Ja, men kan vi göra så här då? Titta, jag kan till och med stänga av dem. Alltså... Välkommen till picknicken. Tacka tackar, tacka tackar. Kring ding ding. Ja, jo, du kommer ju hit definitivt. Ja, fan, grattis och jävla ojämn vinning. Tacka tackar, tacka. Jag var klar 2 rundor innan dig. Jag vet. Åh, oh, det måste fan kännas alltså. Så återigen. Ja. Okej, du har vunnit, men jag vill testa min en gång till här. Absolut. Och utan att tweaka något. För jag tror att den hade kunnat klara det om jag bara var lite mer noggrann i kanterna. Nu här svänger en gång. Ja, det där var lite för nära. Okej, så. Där. Ja, nu kommer du träffa. Du hade klarat det. Säger det här. Det var bara att jag råkade åka upp på den kullen där borta och då kunde jag inte svänga för att då lutar den för mycket. Ah, surt. Eller? Jo, eller? Ja, det kanske är precis.
Nej, den slog givet. Ja, du var emot. Så den hade klarat det. Det hade varit jävligt nära oavsett, men fan vad stör den här alltså. Vad surt. Min jävla giraff klarar den alltså. Varför är det alltid så här grejer? Det är så små, små, små. Ja, för fan. Tack så mycket för alla som kollar. Tumma gärna upp om ni vill se mer. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.